Okej, level 2. För att komma upp dit så måste man vara Wildstyle. Den är här uppe. Och free play. Vi kan vara Wildstyle, för det var där hon syntes till en början. Det här är den första banan med Wildstyle i alltså. Varför är den här Mario wannabe med här? Ja. Lasen krävs för grupp 5. Det är lite actiongrupp här också. Med lasen. Min actiongrupp i alla fall. Jag minns också, det var ju jättemycket robotar. Whoops, inte i den igen. Instruction page. Oh. Fired alltså. Det blir man nästan av det här. Oh. Samma, förstör de inte. Finns det bara en Golden Instruction Page? Vänta, den här. Den här vill jag testa. Wow. En sån där stol brukar Bergkopp sparka runt med när han blir våldsam, liksom. Det är ett av hans vapen. Åh! Oh! Man kan hoppa ut, men det var inte så högt som jag trodde. Wildstyle, var är du? Där borta. Den ska det inte vara. Vi ska vara här nu. Så. Så upp. Upp. Ah. Grupp 4 är verkligen nödvändigt i såna här situationer. De har störst våldsamhet. Var fuck spanar du ifrån? Så kan typ Brian eller vi han säga på min skola. Emmet, du ska borra här nu. Eller Oscar, du ska vara här nu. Every day freaking low. Nej, förlåt. Jag bara fick en sån gammal reklam i tanken.
Jag försökte blåsa på det sättet som vi gör mina idéer för att skjuta ut en laser ur en halvt öppen mun. Där är en computer. Go away! Okej. Radioapan får göra detta nu. Han har klätt ut sig till Dockis karaktär. Åh, det är TT-symbolen! Traveler's Tales. Åh, jävlar! Fast hack innebär att man kan gå fort. Jag trodde det var att man skulle bli klar inom nolltid. Men nej. Det är det inte alls. Du. Och det där också. Yeah. Du. Och då kan vi gå in här. Ett annat hemligt rum. Move objects along push tracks by walking into them. Oj! Vad är det här för ställe? El. Där nere. Kan jag inte förstöra den? Jo, så. Jag kunde inte borra någon anledning. Okej. Jag tror vi ska ner med den här. Eller ja, var annars ska vi göra? Vi kan inte göra mer än så. Och nu får jag bara Joel, kan han? Nej. Bruce Wayne kan inte göra så. Batman måste. Joel, dra i den. Mer el. Wildstar. Aj, va? Men vadå? Jag kan ju inte flytta den här överhuvudtaget. Ska man inte? Jag kan inte göra någonting här, känns som. Ska man flyga över? Okej, Eriks karaktär. Pansen ligger bakom den där dörren. Det bildas stads här. Man kanske skulle vara Wonder Woman. Okej, Radiopans karaktär. Och en fjäril. Vad gör jag den? Oj! Tack så mycket, Radiopan. Säg tummen nu. Här uppe finns ett ställe. Okej. Ogge. Eller Oscar ska jag säga nu. Inte ett smeknamn. Vi hade inga smeknamn när vi åtta barn var aktiva. Vi hade inga smeknamn då. Men vårdenska med göder? Jag vet inte om det var rätt talat danska. Ska man ner här? Vad gör den här? Kan Oscar dra i den här? Åh! Oh!
Ja! Och då bildas en bro över här. Ja, jag har fuskat lite här nu. För det var egentligen meningen att jag skulle bara... Jag skulle flyga över och sen skulle jag laga den här. Och sen så skulle jag skapa den här bron. Och sen skulle jag flytta den där lilla grejen in i den här. Och så skulle det skapa den här bron. Och sen skulle jag typ... skapa den här. Den som jag hänger på nu. Få fram den. Och sen klättra upp här. Och så klättra på... Nej, förlåt. Jag skulle klättra på den här. Men problemet är att jag vet inte vad jag skulle göra efteråt. Nu är jag här. Aha, där är en öppen dörr. Var den öppen redan då? Såg jag inte det bara? Eller öppnades den direkt? Okej, där är den på plats och då öppnas den. Och då kan vi hoppa över. Vänta, vi förstör dessa också. Den med. Åh, fastna. Så. Okej. Så. Och så. Okej, och nu har vi ett nytt rum här att kunna gå in i. Och här finns en dator, men vi förstör de här grejerna också. Du behöver inte ens vara dockis här nu, för radioapan har hans suit. Och där står det Lego! Så bra gjort alltså. Oh yeah. Roboskeleton följer efter mig här nu. Jag vet inte om jag har kallat dessa för skeletrons innan. Det är inte det de heter. Han är rädd. Bik, bik, bik. Ta mig inte. Vad är det sista stödet? Där! Tog jag inte ens det. Så ja. Jag vill ha det här i mitten. Och så där ja. Och där stängs all el av. Och då kan vi hoppa över här. Nej, det kan vi visst inte. Något är fortfarande buggat här. Är det... Ajajajajaj. Är det mer att vi ska förstöra de här? Den här. Och den här. Går det. Och så den. Broken. Den också. Nej okej, vi skiter i den där. Penseln är samlad i alla fall. Men jag fattar inte varför den där överhopparen är där. Man dör ju när man kommer dit. Är det? Jaha, det var där inne. Men vad skulle man göra här då? Är det någonting jag ska laga här? Ja, exakt. Hur mycket ska du laga igen? Så. Okej, då kunde man ta sig över dit. Ifall man inte orkar gå över den där
jäkla bron. Ja. Okej, vi är i alla fall klara här nu. Alltså varför ska allting restoras när man kommer ut från ett rum? Jag tycker inte du borde göra det. Nu kan vi bygga. Fastnar i taket. Okej, Legodags coming on. Oh, perfekt. Så nu ska vi upp. Så ja. God damn it, robots. Oj! Va? Hur kom jag upp hit? Så! Han är faktiskt ingen bad cop längre. Han är en good cop nu. Han dödar sina undersåtar. Om man kunde kalla dem. Ingen aning. Men robotarna, det är det vad jag menar. Med hans undersåtar. Okej, jag behöver vara M1. Och så ska vi ut. Där framme finns något. Emmets och Wildstyles motorcykel. Vi sätter span här ifall det är så att jag måste gå och lägga mig. Bad cop, det är du som ska lägga din laser här. Där är en dator igen. Okej, radiojapan. Det är du. Vad ska det här föreställa? Påminner mig lite om McDonalds lådan eller vad man kan kalla det. Ingen aning. Kan också vara något annat. Yeah! 2 av 5. Vi hittade bara en inne i polisstationen. Och vi har 3 återstående. En till laserlås, om man kan kalla det. Men det är grymt att ha ett sånt. Okej. Unikiri, radiojapans karaktär. Okej, det är över till andra sidan.
Ska vi flyga upp här? Erik? Nej, vi ska över helt. Okej, tummen. Vilken nice väg. Jag gillar verkligen... Oj. Jag gillar verkligen hemliga vägar i spelen. Vi måste in här först. Och sen... Den... Där finns ju en som endast är möjlig för Emmott att göra. Jag gillar verkligen spökvarianten av honom. Vitruvius. Om spöken hade funnits på riktigt så hade jag inte varit rädd. Okej. Men var det den sista då? Den måste väl finnas i... ute på gatan någonstans. Jag försökte härma och vara ljud, men inte så bra på det. Den här motorcykeln är mycket större än alla andra bilar här. Såna motorcyklar skulle man bli väldigt rädd för. Ja, jag vet. Den sista är ju av några små polismotorcyklar eller vad det var som åkte förbi. Jag minns att jag var tvungen att vara försiktig vid ett tillfälle så, med att skjuta. Skulle egentligen inte skjuta alls, varför då skulle jag få minikitten. Så jag vet exakt var den sista finns. Eller vilken det är. För exakt vet jag inte exakt. Alltså du står ju där, men sen hoppar du tillbaka. Det är fusk alltså. Jaha, du ska ju till den här. Ja, men då förstår jag. A. Bensin. Grupp 3 med Isak. De är bäst på att tillverka bensin. Men brand, det kan bara min actiongrupp undvika. Att brännas för liksom. Så fort vi får eld på oss så släcks den omedelbart. Så där! Nu har vi allt. Men jag gissar på att vi ska köra hela banan för
Det är så kul att hoppa på bilarna. Eller inte, för att jag vill spara tid med filmandet. Nu ser jag att den har gått över 25 minuter. Jag hoppas på att det inte finns någon maxgräns för hur många studs man egentligen kan samla i detta spelet. Byxorna hittades. Alla golden instruction papers hittades. Where are my pants? Gold manual page. Continue.